köra en assassin inledning också. Jaha. Mm-hmm. Jaha. Hej, jag är tillbaka igen. Jag har snart nyår i demon. Eller? Ja. Eller vet om, för att jag kan inte säga så nu. Hej, jag är tillbaka igen. Det har varit jul. Så att det var ett tag sedan som det kom upp julspecial. Japp. Och nu har jag Annie med mig igen för andra gången. Japp. Men som en liten mygga som bara följer efter och vill vara med hela tiden. Nej, skoja. Nej, men vafan. Det var för en liten tomtenisse. Ja, så att du till hjälpt tomten och delat ut julklappar och sånt. Det var därför jag fick så dåliga julklappar. Jag ska i alla fall snacka med rådsman. Vi får ju se hur det går nu, för att jag har varit förkyld i 2 veckor. Och jag är fortfarande lite förkyld. Ni behöver hinka som ni kan ha juläpplen i. Dessa godsaker ska sedan stå i stallen så att hästarna kan få goda juläpplen. Rid upp till Will vid väderkvarnen och hämta ett gäng tomma hinkar! Okej, mhm. Hänger du med eller? Mm. Jag tyckte det var lite seg, du liksom stod så här och bara tittade rakt fram. Jaha, nej men jag äter faktiskt brieost samtidigt här. Brieost? Vad är det för något? En ost. En ost! Inte vilken ost som helst, det är en ost. Ja, men jag fastnade. Vart sprang du nu då? Vi ska till Will Smith. Du springer värsta omvägen här. Ja, just det, många läser att reagera på att min häst är lite ledsen. För att jag har inte varit hemma på 2 veckor. Jag har varit hemma hos mina föräldrar och firat jul, så jag har inte varit inne på Star Stable. Kanske bara en gång eller något. Himmen hästdödare. Usch, det är hemskt! Ja. Eller okej, den lever ju, men knappt. Ja, den lever ju, men den är väldigt ledsen. Den bara rinner tårar. Ja. Så dreglar den lite också. Nej. Jo då! Hinkarna är tömda. Tvättade och rena för avhämtning. Ta dessa prima hinkar till rådsman. Jag minns inte riktigt hur jag har gjort hans röst tidigare. Men nej, det blir säkert bra. Jag tyckte han såg ut lite som en sån röst. Har du ätit något annat kul under jul då, eller? Om jag har ätit något annat kul. Nej, men har du fått något kul eller har hänt något kul? Jag önskade ju bara pengar i julklapp. Mm-hmm. Men jag fick ju lite mer än pengar. Ja. Jag fick ju lite kläder och sånt. Eller sånt. Ja, jag brukar alltid få kläder. Mm. Men det var för att jag önskar mig aldrig någonting, så mamma vet liksom inte vad hon ska köpa till mig. Nej, precis. Har du fått något? Mm, jag har ju fått tangentbord och mus. Ah. Fast jag fick det lite senare, jag fick det idag. Jaha. Sen har jag mest fått pengar också faktiskt. Med lite så här, någon fleecetröja och ett par mysbyxor och så här. Ja, det är fint. Ja. Ja, det tycker jag med att det är. Ja, men titta! De här hinkarna var ju jättefina! Innan vi skickar ut hinkarna till de andra stallen ska vi testa så det blir perfekta! Ta en hink och ställ den i stallet med Steves gård och prata sedan med Steve och se vad han tycker. Och om han vet vad det finns äpplen! Vet du vad det finns äpplen? Kanske. Du behöver liksom inte fråga Steve, du kan ju fråga dig istället. Ja, men jag tror du måste fråga honom i alla fall. Han blir ganska sur om inte han får vara med. Ja, det kan han. Han är så här kändiskort. Här ska hinken stå. Grön hink. Kunde ju varit blå. Eller hur? Ja då, Brigitta! Hinken blir bra! Rådsman är verkligen mån om att vara till lags i år, må jag säga. Och nu ska det fyllas med äpplen, va? Men vad finns det smaskiga äpplena då? Det är min röst. Okej. Okay. Det är godaste äpplena växer längs flodstranden öster om Törneklipporna. Du vet området precis öster om och nedanför ruinen av Doyles kyrka som man rider förbi på vägen mot Fort Pinta. Det finns en bro som tar dig över floden om du bara rider österut härifrån förbi Barnes silo. Du kommer att se äppelträden nere vid stranden och Törneklipporna kommer då vara mitt emot dig på den andra stranden mitt emot. Plocka en sådär 30 äpplen och kom till mig sedan. Wow! Jag tror jag vet vad det är. Jag det är innan. Alltså den så kallade äppellunden. Mm, jag har varit där innan. Fastnar du? Nej. Nej, det sprang du. Nu fastnar jag bara för det. Nu måste jag fråga, vad har du för level på din häst? 15. Och den rids rätt sakta? Ja, men den är det bara för den så ledsen? Ja. Nå, stackars höst. Ja, stackars häst.
Nu väntar vi ska hitta. Men det är jävel. Och nu svor jag också. Och du svor. Eller svor, ja. Äsch. Upp, man ser det. Dagens nioåringar svär som badar. Eller hur? Strut ju fuck you. Eller hur? Till sina föräldrar för att de inte får en mobiltelefon. Mm. Jag hatar dig mamma, fuck you! Så otacksam. Ja. Allt man behöver är lite kärlek. Det gjorde jag när jag blev, när jag var yngre. Mm-hmm. Och jag inte fick som jag ville av mamma. Så sträckte jag alltid kärringjävel till honom. Nej. Jag gick gubbjävel någon gång till min pappa. Men det vill man inte göra fler gånger för att det blir hus i helvete sen. Min pappa är ju så, han är en sån som jag skämtar mycket, så han brukar säga gubbjävel till väldigt ofta. Mm-hmm. Även idag. Ja. Fast det är ju på skämt och han vet ju om det också. Så. Men ja, precis. Och jag kan liksom skämta också. Jag tror jag har sagt kärringjävel på skämt till mamma också. Och då brukar hon skämta och typ säga ungjävel till mig eller någonting. Mm. Det är rätt kul ibland. Här tycker jag se lite äpplen i alla fall. Åh, de har ramlat ner. De är ruttna. Är de? Det är inte så bra. Eller så här speciella äpplen som blir jättefina för att de ramlar ner och får lite snö på sig. De håller sig mogna. Inga bakterier eller djur kan äta upp inifrån. Så liksom, inte ett enda äpple har liksom någon mask i sig. Nej, men det är ganska fint i sig. Har du fått ett äpple som det har varit typ någon mask i eller något? Nej, inte ett äpple, men jag käkade ett hallon en gång som det var något jävla äckligt djur i. Jag spottade ut det i sista sekund. Och hur mycket folk det var här nere för övrigt. Sparkle water. Nej, det var, jag trodde det var någon klubb där, men det inte var. Det är massor av klubbar här. De har ju picknick. Ja. Herregud. Det måste vi joina. Jag älskar att joina sånt där. Okej. Okay. Jag ska sitta på sanden här. Så kan få lite sand innanför byxorna. Hej allihopa! Kan du filma någon gång, frågan nu? För tusan det jag gör nu. Jag filmar ju för tusan nu. Oj. Mhm, det här var lite mysigt. Det här! Nej, det här är ju special. Nom nom nom. Ja, vad gott. Men ser du att halva filten är ju inte ens... Den ligger ju under sanden. Ja, nu får det räcka. Okej. Okay. Nu är jag mätt. Ja, jag med. Vad tog min häst vägen? Vi ställer dem här nere. Vad? Ner vid vattnet. Där, ja! Hoho! Fortsätta plocka äpplen. Jag har inte plockat upp alla än, tror jag. Nej. Jag blev distraherad. Nej, det var någon som frågade. Ingen tycker om grillad häst. Da. Vad fan? Lucy Skylund, så ni vet allihopa, hon tycker om grillad häst. Hon äter det som vardagsmat. Ris och grillad häst. Gärna någon liten god sås till. Vad gör du? Hallå, ni är framme. Vart är du? Jag är bakom dig. Aha. Fyla äpplen! Det var inte så svårt att hitta, va? En del kallar området för Äppelviken. Just för att de fina äpplena växer där. Men ingen vet vem som planterade dem där från början. Några tror att det är en fruktbåt som en gång gått på grund bland törneklipporna och att äpplen från lasten har slagit rot där. Lägg nu några äpplen i häcken i stallet! Jag börjar bli lite gammal, så rösten börjar förändras. Här går undan. Ja, jag kan inte ska stå just ovanför hinken. Ett äpple. Gör man alltså så här i verkligheten, ställa ut en hink med äpplen? Jag vet inte, frågan till mig. Måste ta reda på det. Någon bonde. Mm-hmm. Någon stallflicka. Tack för hjälpen! Nu ska vi se om huvudpersonerna i dramat gillar det här med. Mata de tre hästarna i stallet med varsitt äpple som du tar från hinken i stallet. Berätta för mig sen om du verkar tycka om det. Tycker det var gott! Okay, okay. Så ska alltså ta äpplena från hinken nu och mata hästarna. Japp. Yep. Vad var för meningen att lägga i dem där då? Jag vet inte. Waste of time. Första. Om man gärna blir kär. För kär. Kim, du har inte mockat här inne. Nej, förlåt. Vilket bajs på golvet. Jag tycker inte om bajs. Äpplen nummer två. Nom nom nom! Sa han så? Han, nu vet jag att den han. Hon, han. Den. Den. Det. Om. Om. Det ska finnas någon reklam där de ger mat till hundar. Alltså typ äter de och så är det någon som typ lagt till så här ljudeffekt. Bara nom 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 nom. Nom nom nom. Har du sett den?
Nej. Asså. Det tyckte det var jättegott, säger du. Tänkte väl lätt. Det är gana i äpplen. Ta nu de andra äpplena du plockade förut och ge dem till rådsman. Okej. Okay. All right. Att jävla springande fram och tillbaka. Dumma uppdrag. Och man kunde springa igenom snögubben utan att det gick sönder också. Vilken snögubbe? Alltså, oj, så står det innan Silver, eller när man kommer in i bin. Ja. Oj. Oj. Nej. Jaha, den. Men jag trodde den skulle gå sönder när jag red rakt igenom den, men det gjorde den inte. För mig gick den sönder. Uh-huh. Nej, skoja. Tacka! Då har vi hinkar och äpplen till våra fyrbenta hovslagna vänner. Det var många äpplen det här. Här, du får några. Jag tror nog din häst kan gilla dem. Jajamän, min häst älskar äpplen. Jag tror du var färdig nu. Vi har ringat hem. Mäh! Fusk! Ja, men vad bor du då? Flytta till Jovis. Nej, okej. Jag följer med dig. Var är du då? Där är du. Min häst behöver lite träning. Ja, du är så ledsen. Ja. Nu är vi i Jarlaheim, så du vet det. Ja. Och här ska jag snacka med jultomten. Ho, ho! Jaha! Nej, han måste ha lite mörkare röst, va? Ja. Jag har så mycket paket att dela ut. Kan du hjälpa mig att dela ut paket till Jarlaheims invånare med hjälp av min släde? Ho. Det är helt ofarligt. Håll dig bara i släden och se till att pricka alla skorstenar med paket. Du måste starta från en högt belägen plats, och varför inte starta upp i det där höga tornet där i Jarlaheim? Röd upp dit och starta din fantastiska julklappsutdelning. Redan möt upp det där med släden när du startar. Wow. Julbestyren var ju synat mot taget! Starta utdelning här uppe i tornet. Har du den också? Japp. Ja, vad kul. Japp. Då är det väl det. Ska vi göra det här tillsammans? Mm. Här är det. Vänta, ska vi trycka samtidigt? Ja, jag har redan tryckt. Oj, det började. Då ligger du för mig. Nu har jag inte en riktig musik. Är det musik i det här? Nej, jag vet inte. Jag har inte heller. Nej, jag får typ lägga till. Jag får sjunga själv. Nej, du kan sjunga. Ja. Nej. Det har jag redan gjort en gång. Nej, det går lätt att fixa fram. Vart ska vi kasta paketen? Där. Alltså tydligen, om man missar en skorsten så får man börja om helt. Nej, ofta. Alltså bara, eller inte helt, man får börja om. Man måste åka runt så man kan ta den där skorstenen du missade. Ja. Ja. Jag var skiträdd att jag skulle missa när jag testade på det. När jag körde med min laptop. Jag tänkte styra så här med den här touch, den här padden, musplattan. Det kändes nästan som jag missade hela tiden, men det gjorde jag inte. Nej, men vissa skorstenar jag märkt, de kommer flera gånger. Ja. För att än i början missar man väldigt ofta för att den typ är så snabbt den åker förbi. Ja. Men den kommer sen igen liksom, ja. När man åker något annat varv. Så vissa, jag vet inte om alla är så, men vissa kommer ju flera gånger. Man kan. Jag märkte en sak, det är inga hål i skottstenen. Nej. Det är det nya. Det är typ såhär en... Vad heter det? Typ... Vad fan kallas det? Portal. Kastar man ner en portal, så kastar man ner paketen i skottstenen. Så är det liksom en portal där som typ teleporterar paketet till till julgranen. Ja, jag tror det. För det är inga hål i skottstenen. Nej. Det skulle vara coolt om man skulle få smyga på så här, om de gör det till natt. Ja. Då skulle man få smyga in i olika hus typ och lägga paketen i granen. Ja, det hade varit fett nice. Ja. Hur många julklappar du uppe i? 23 nu. 24. Nu är jag också 24. Då ligger du tätt in på mig. Mm-hmm. Jag spurtar här mot slutet så kanske jag kommer för det. Ja. Dun. Ah.
Låter de inte så? Något sånt. Nu är jag bara 6 stycken kvar. Det är paketet så tror jag, för att det inte är hål i skottstenen. Ja, säkert. Jag bara, hjälp! Jag går sönder, hjälp! Men nu känns det som att... Nej, ja. Jag trodde jag hade missat någon. Men jag hade... Nu var jag klar. Nu är jag också klar, så jag inte stannar än. Nej, inte heller. Nu ska vi åka till månen. Japp. Skulle vara nice om man kunde styra den här själv, för det kanske skulle bli svårt, vet ni. Ja. Så ja. Wow. Och här var den värsta böghögen. Japp. Här ser jag Nemo. Ja. Här ser en guling. Ja. En guling. En blåring. Tack lite på nu. Ska vi ner och snacka med tomten igen? Japp. Tack för hjälpen med paketutdelningen! Det sparade mig verkligen mycket tid. Jag önskar dig en riktigt fantastisk god. Yeah! Då ska vi se. Skor fick jag. Lila skor. Fast de var inte fina. Nej. Så jag köper mina. Blåa skor. En mössa. En grön mössa. Nu har jag både en grön och en blå. Jag har en gul också, tror jag. Ja. Jag vill också ha en gul, så slipper jag köpa en gul. Det hade ju varit nice. Ja. Vanta. De var fina. Vad hade jag innan? De här var mycket fina, de tar jag. Två julönskningar till. En tröja. Den. Åh, vad fin. Nej, jag skojar. Sista julönskningen. Hoppas på en bil. Ja! Ett par byxor. Ha! Blåa, tajta, fina byxor. Okej, okay, jag ska kolla vad jag fick för mina. Ja. Jag fick ett par vantar. Wow! Lila och blå, tror jag. Ja. Ja. Var det bara det? Ja. Ja, jag hade bara en. Jag typ stod och väntade här bara, men ska hon bytas något? Jaha. Jag hade bara det. Men då letar jag upp min häst och så avslutar jag dig. Letar upp din häst? Du ska alltid ställa din häst på konstiga ställen. Ja, och så hittar jag inte dem sen. Så då. Vänta, jag ska backa in här. Ja, Så då. Det var fint. Mm. Det var roligt uppdrag. Lite snabbt gick det. Men, ja. Vill du typ avsluta med ännu en fin julsång? Nej, men nu har jag inga på känn här inte, men... Okej. Okay. Då säger vi hej då. Missa till nästa jul, så jag är här, gubbe! Hej då! Hej då! Vink, vink, blink, blink. Puss, puss. Puss, puss. Kram, kram.